Här för att prata om hur man bygger starka varumärken inifrån är Lena Nordin, HR-direktör på Björn Borg. Välkommen! Ja, jätteroligt att vara här som sagt. Jag älskar ju att jobba med människor. Det är därför jag råkade hamna på HR. Även om jag faktiskt är ekonom från början, så jag trodde att jag skulle bli ekonom. Men sen hade jag en klok chef tidigt i min karriär som sa att du borde faktiskt jobba med HR istället. Och så vågade jag testa det. Men det påverkar kanske lite grann hur jag jobbar med HR. Och för mig så är en av de första sakerna jag gör är faktiskt just att ta reda på varumärket till exempel i ett företag. Och vem är som äger det egentligen här i det här företaget? Det är en av de frågorna som jag brukar ställa när jag kommer in i ett nytt företag och har fått ett uppdrag att sköta HR-frågorna där. Men egentligen är min drivkraft att här ska vi bygga företag. Och då är det en rätt spännande fråga, tycker jag. Vem äger varumärket och vem i ledningsgruppen är det som räcker upp handen då? Och det är inte alltid som ens någon gör det. Har i alla fall inte varit i de företag jag har varit. Men oftast har det slutat med att det brukar vara någon som sitter på marknadsavdelningen som tar på sig frågan till slut då. Ibland så har det varit design som försöker säga, nej men det är nog vi som ska ta den. Men faktiskt aldrig från början så har det varit någon som har tyckt att det har någonting med HR att göra. Och det är kanske en del av min story då. Jag har varit på, nu ska vi se, ni ser båda bilderna här från alla håll. Men det här är de varumärkena som jag har jobbat med hittills. De företag som jag har varit inne i. Jag var med och startade upp Sats som fortfarande är hjärtat i mitt företag. Jag städar fortfarande toaletterna när jag är där. Kan inte låta bli, fast jag försöker verkligen låta bli. Så hittar jag liksom mig själv att jag håller på att se till att det är rent och fint där. Och svara på kunder från frågor och sådär. Loggorna ändrades under tiden, ungefär samma hastighet som ägarna och cheferna. Det säger kanske också någonting om förändringsresor i företag och vart man tror att man ska börja och vad som händer varje gång man byter ägare. Efter Sats så har jag varit på Adidas som ju också äger Reebok och jobbat med de varumärkena och företagen. Och sen varit på Peak Performance och nu är jag på Björn Borg. Så det jag tänkte prata om idag är framförallt vad vi har gjort på Björn Borg, även om jag har använt mig av liknande metoder på andra ställen. Och jag är varken professor eller forskare eller egentligen expert på något sätt, utan framförallt när det gäller att bygga varumärken så är jag ganska säker på att de flesta av er som är här är mycket bättre på det än vad jag är. Så det jag tänkte göra är att jag berättar om hur jag har gjort det och också från min planets perspektiv. Alltså från ett HR-perspektiv. Och så får vi se om vi tillsammans i diskussion och dialoger då hittar kanske ännu fler sätt att foga oss samman och jobba tillsammans för att på det sättet få ännu starkare resultat. Man känner till varumärket Björn Borg i Sverige väldigt väl. Och beroende på hur gammal man är så förknippar man det antingen kanske med en person eller så gör man inte alls det utan förknippar det med underkläder och sportkläder. I alla fall så är det som vi håller på med både faktiskt underkläder och sportkläder men också väskor och skor och glasögon och doft till och med. Och en del av det som jag gjorde förutom att jag ställde frågan då vem är som äger det här varumärket då? Så har jag också sista tiden roat mig lite med så här, vilken fråga får man när man som den här första frågan när man säger som vi gör i västvärlden så här, vad heter du? Vad jobbar du någonstans? Den kommer nästan så här efter varandra. Vad heter du? Vad jobbar du någonstans? Så att vi kan förhålla oss till varandra och facka in varandra och veta vilken flock tillhör du. Och när jag jobbade till exempel på Sats så sa jag jobbar på Sats, då vill ju folk gärna prata träning förstås. Var man än är någonstans så skulle man säga, och sen den som var liksom nummer ett frågan på listan, det var alltid så här, måste man vara snygg när man ska jobba på Sats? Den var nummer ett. Massor med år fick jag alltid den frågan, nästan alltid. Häromdagen så träffade jag Volvos HR-direktör. Och pratade lite om det här och hon sa också, men vet du, det är precis samma sak med mig. När jag säger så här, hej jag kommer från Volvo, då vill alla börja berätta om sin personliga relation till en personbil. Och jag försöker förklara att vi håller inte på med det längre för det har vi sålt. Men vi gör ju så mycket andra grejer, vi är ju ändå ganska stora. Men ändå vill alla prata om personbilen och sin egen hjärna. Så här, ja, min pappa hade den och så här. Och vad tror ni är vår fråga på Björn Borg? Vad ligger i topp där tror ni? Så första frågan man får när man säger jag jobbar på Björn Borg, vad är det som ligger i topplistan? Är han kvar fortfarande? Ja. Och jag gissar att någon kanske här inne funderar på den frågan, så därför har jag med den i början här.
Och gärna så kommer den så där också. Precis som det där, måste man vara snygg? Så kommer den här frågan också lite så här. Är han kvar? Har du träffat honom? Har du sett honom någon gång? Och det är typiskt förstås Sverige, så kommer den frågan lite oftare. Och framförallt om man är över 20. Inte så många av dem som är under. Men han är inte kvar. Och han har inte varit aktiv i företaget på länge faktiskt. Men sen bara årsskiftet nu så är han inte heller formellt, alltså vi betalar inte ens royalty till honom. Så att han är helt borta, det är vi som äger hans namn, som är ju jättespeciellt. Men förstås arvet av den han är, och ni som är kommunikatörer och vi ska ju prata om varumärke idag, det finns ju kvar. Så den här frågan funderade jag lite på när jag kom in. På Björn Borg då för 2,5 år sedan. Och testade att ställa den frågan. Och höra liksom, vad får jag för svar när jag ställer den frågan. Vem är Björn Borg personen i förhållande till det här som står i vår logga? Hur hänger det ihop? Och då var det ganska tydligt. Framförallt när jag pratade med marknadsmänniskorna. Och de som jobbade med kommunikationen. De sa såhär, nej absolut inte. Han har ingenting med oss att göra. Det har vi bestämt. För det hör inte ihop. Och ni som också svenskar vet säkert lite om bakgrunden. Varför? Så man hade bara bestämt sig för att säga nej. Och så tänkte jag, men fast är det så lätt när vi heter som personen? Och det är fortfarande ganska aktuellt. Han lever ju, han fyllde 60 nyss. Liksom. Kan vi verkligen säga så bara, det har ingenting med varandra att göra. Och jag kommer tillbaka till det, hur vi jobbade med den frågan. Från HR-perspektivet, men faktiskt också försökte knöka ihop det lite grann med det som vi kallar för en varumärkesplattform. Men jag skulle säga att det som jag kom fram till ur mitt perspektiv, ur HR-perspektivet i alla fall, i början var att arvet av honom, det lever fortfarande kvar hos oss. Och det är superstarkt, både internt och definitivt när vi ställer frågan till människor utanför vår verksamhet. Så vi måste ju veta hur vi ska förhålla oss till det. Och av alla känslor som jag kände in när jag pratade med människor av det här, så var det liksom positiva känslor. Alltså en otrolig stolthet och vördnad och respekt. Och det, säkert, och framförallt i Sverige så kan man nästan tänka sig, men det är något av det svenskaste vi har. Det är liksom ABBA, Ingmar Stenmark och Björn Borg. Det är ju som superstarka värdeord laddade till vårt arv. Så den stoltheten vill man ju förstås ta vara på. Den finns ju inte alltid i alla företag. Jag har jobbat med företag där man hittar på sin historia, för den där riktiga var liksom för tråkig. Så vi hittade på. Vi säger att det här är story nu, utan att ljuga, men att man ändå får liksom kreera historien. Här finns det ju något som bara ligger och är superspännande att jobba med. Och den lever bland människor, vare sig man är hos oss på lönelistan så att säga, eller någon annanstans. Men då vet ni att han är inte formellt hos oss, men jag har träffat honom. Och i mitt jobb i alla fall, så är det här ur ett HR-perspektiv, så hoppas jag att det som vi håller på med nu är så pass bra så att han hela vägen ska känna att vi behandlar hans namn och den historien som vi får använda oss av, som han har skapat, med respekt. Och det finns en drivkraft i det, att han ska känna att det vi gör är bra. Och i de mötena som jag har haft med honom så har vi i alla fall fått bekräftelse på det. Så han har kommit och hälsat på för att han känner för det. Spelade pingis med min vd och vd vann. Förstår ni vad nöjd han är med det? Så att jo, det finns kvar. Men på det sättet då. Det finns absolut kvar i varumärket. När jag kom in för 2,5 år sedan så tittade jag också på, så vad händer runt omkring nu då? Vad är det här för företag som jag och vd då har kommit in i? För vi kom in samtidigt. Och vi gjorde ju som grymt häftiga saker från marknadsavdelningen. Vi byggde upp ett helt mållandskap. Säkert kan jag tänka mig att någon här inne har sett det, eller kanske till och med någon har varit där. Så byggde upp månen och samarbetade med de här astronauterna, ni vet, som håller på att bygga koloni på månen och ska flytta upp dit. Har ni hört om dem? Kanske någon har hört om det i alla fall. Det är fascinerande människor bara det. Så här, killar och tjejer som bara, nu ska de flytta till månen. Och de har familjer och allt. Och där ska de bygga en ny koloni. Det hakade vi på. Vi gjorde ett spel som var en slags motvikt, eller vad man ska säga, till first person shooter-spelen som hette First Person Lover. Som gick ut på att man skulle bomba elaka, hatiska figurer i de här spelen med olika kärleksvapen då. Spruta kramar på dem och ge dem nallebjörnar och sådär. Helt fantastiskt och fick jättemycket spridning.
Så det som hände på marknadsavdelningen och så som vi mätte deras prestation då när jag kom in var ju jättestarkt. Det var ju supercoola grejer som fick mycket täckning i media och liksom man såg att det här var häftig kommunikation. Tittade man lite på andra siffror då, hos en annan avdelning, då såg det däremot ut så här. Och det här var förstås bakgrunden till lönsamheten då, till vd-bytet. Så att vinsten hade sakta men ganska säkert och ganska snabbt också gått åt helt fel håll de senaste åren. Och det måste vi förstås göra någonting åt. Och här ligger ju liksom utmaningen. Det roliga när man får chans att komma in i ett nytt företag är försöka hitta den där utmaningen som gör att man kan göra skillnad. Och där satte vi igång då, genom att bygga vår affärsplan. Och det gjorde vi inte med konsulter. Det finns ju hur många konsulter som helst som är experter på att bygga affärsplaner. Men vi kände att vi har ju massa duktiga medarbetare här hos oss. Och vi ska använda dem istället som konsulter. Och då får jag vara med som HR-människa. Så då var jag med och faciliterade då en massa olika typer av workshops. Tillsammans med chefer i företaget och inte minst med min vd då. Och det började med att bara ta fram tillsammans och vart ska vi någonstans då? Vi kallade affärsplanen när den var klar för Northern Star. Och det här är en av de sakerna som ur ett HR-perspektiv, fast det egentligen väl handlar om kommunikation, har varit viktigt för mig. Vi kallar den för Northern Star därför att det är mycket, mycket lättare för alla människor att fatta då när vi sen ska jobba vidare med affärsplanen. Affärsplanen är för oss, som säkert för många andra människor, liksom 140 sidor, corporate språk om allting, grafer och staplar och mycket siffror och hur mycket info som helst om mycket, vart är vi nu i förhållande till en massa olika typer av benchmarks och mätningar. Om jag ska som HR få människor att fatta det så måste jag ha andra hjälpmedel. Och det här har varit en sak, att försöka hitta enkla symboler. Och när vi pratar idag om, ja, men du vet, enligt Northern Star, då vet våra medarbetare vad vi menar. Utan att kunna rabbla de där 140 sidorna, men det behöver de inte kunna. Det räcker att man bara, ja, men fokus på målet, det är ju det jag vill att de ska förstå. Så att man vet hur ska jag bidra för att vi ska komma dit. Och det låter så himla enkelt, och för er är det säkert verkligen kurs typ inte ens 1A, utan det är jättelätt. Men för HR-människor så tror jag att det, ibland glömmer man det här. Och jag tror att det är ganska många företag, när vi inte heller får till det här samarbetet över avdelningsgränserna, då glömmer man bort det här självklara. Så man bara, har ni en affärsplan? Ja, säger den som är ansvarig för planen, vem det nu är. Och så pekar man på sina 140 sidor PowerPoint-material. Men frågar man vem som helst där ute, och framförallt de som träffar kunderna, då kommer de bara, jag vet inte, och det kanske finns, jag vet. Vad står det i den då? Det har ju ingen fattat. Och bara symbolvärdet tror jag, för mig i alla fall, har gjort skillnad. Att vi bara vet, men det är liksom vår Northern Star. Ja just det, men det är det där. Då har vi fyllt den med innehåll så att man förstår vad vi menar när vi visar den symbolen. Bakom den så ligger sen ett ramverk med 5 frågor, och det är så vi har byggt upp affärsplanen. Och det här ramverket jobbar vi också med i internkommunikationen väldigt, väldigt, väldigt mycket. Så mycket så att vi själva är helt less på det, och medarbetarna har hört det här alldeles för många gånger, tycker nog många. Men det tror vi behövs för att man ska få med sig allihopa. De här 5 frågorna bygger affärsplanen på, och de kan vi sedan använda oss av likväl som när om vi ska göra ett sånt här event, om vi skulle göra det. Eller om vi ska bygga en ny butik. Eller om vi ska börja skapa nästa kollektion. Så kan vi använda samma 5 frågor. Vart, what, how och why. Nu kommer jag att prata lite svengelska, men det skulle jag tro att det språket skulle jag tro att ni också är rätt bra på. Framförallt i Stockholm. En del av det här ramverket i alla fall handlar om de här 2 första frågorna som är where. Och vi pratar både internt och kanske ännu mer med nyanställda så att man ska förstå den här delen då. Om varför det är viktigt för oss att börja med vårt where. Som är då det whereet som är här uppe. Det första whereet i vårt ramverk. För det är målet. Så vad är målet med det vi håller på med? Det andra whereet är, så vad är nuläget? Då kan vi sen fylla vårt ramverk med what. Vad är det vi ska göra nu för att komma ta oss vidare mot vårt mål? Huret, som jag kommer tillbaka till. Och sen varför, och då knyter vi ihop det. Så varför är det där viktigt för oss?
Och i det här företaget, när vi kom in och tittade på den förra affärsplanen, och jag tror att det är ganska många företag som bygger sina affärsplaner så, hade man börjat här. Alltså man börjar med nuläget. Man tittar på det från höger och vänster, ställer frågor till massa olika referensgrupper och kundundersökningar och varumärkespositioneringar och benchmarks och allt möjligt. Och man kan liksom göra hur mycket PowerPoint-sidor som helst om vart är vi just nu för att få den bilden klar och tydlig. Och sen säger man, så vart ska vi då? Men vi vill göra det åt andra hållet och säga, men vart ska vi då? Vi börjar där. Strunta i allt det där som är historia nu för ett tag. Och så pratar vi bara om, vart borde vi vara? Vad är det Björn Borg borde vara? Vad tycker du som medarbetare? Och vi tittade också på lite kundmaterial, eller ganska mycket, så om samma fråga. Men vi arbetade med det interna. Så vad är det vi borde vara som varumärke? Och då fick ju vi helt andra svar än det som var nuläget. Och så pass olika så att vi insåg att en del av hela vår affärsplan handlar om att vi behöver göra en varumärkesförflyttning. Därför att det som var den nuvarande varumärkesstrategin och en del av affärsplanen, det handlade om att bygga ett kalsongvarumärke med glada prints. Och det hade man gjort dessutom väldigt bra. Sen sålde vi skor och sportkläder och väskor, och det var till och med så att det var ganska mycket pengar där. Men varumärkesplattformen handlade om kalsonger. Där ska vi vara etta. Och där var också produkten väldigt, väldigt stark. Så det var ju lätt att hamna där om man ställer den frågan först. Och säger bara, vi är starka här, vi fortsätter där. Och så blir vi lite, lite större. Eller vi testar om vi kan lägga den i Kina, vilket man också hade provat. Det var en del av den här vinstresan då. Men när vi frågade personalen och tittade på kunderna så var alla överens om att det borde vara någonting med sport som varumärket borde vara. Vi borde bygga sportmodevarumärke istället. Det är ju helt självklart. Varför gör ni inte det, sa kunderna till och med. Varför gör ni inte mera sportgrejer? Och när jag träffade då vår marknadsavdelning, när vi hade kommit en bit med det här målarbetet och sa, nej, men det är, vi ska göra en varumärkesförflyttning. Det är en del av det som vi ska göra i den här affärsplanen. Så var de helt rörande överens om att det är helt omöjligt. Det kan man inte göra. Och sen så hade vi, som tur var, väldigt modiga människor, och inte minst den som var ansvarig. För de sa ju då, vi testar ändå. För det var ju det som var egentligen tillvägagångssättet. Men om man skulle kunna göra det, hur skulle ni göra då? Och då kunde de berätta om vad man borde göra i så fall, om det skulle kunna gå. Men det var omöjligt. Och på bara väldigt kort tid därefter så kunde vi se att det går ju visst. Det går ju visst. Och det håller vi på med nu fortfarande. Vi är ju mitt uppe i den här resan, så vi är inte klara än. Men det här är en del av det vi håller på med. Och som vi beskriver också i årsredovisningen till exempel på vår hemsida. Så det går. Men vi hade aldrig kommit fram till den affärsplanen, tror jag, om vi inte hade börjat med den här första frågan. Vad är det vi borde vara? Men när vi ställde den frågan, då var det plötsligt självklart. Så det här är också enkel symbol som vi använder oss av i alla möjliga sammanhang då. Kan som sagt vara, men nu ska vi göra nästa höstkollektion. Vart ska vi? Vad ska den här stå för? Och sen tittar vi på, hur gick det för den förra? Vad var det som gick bra med den? Vad gillade kunderna och så vidare? Så ett ramverk, enkelt ramverk för folk att förhålla sig till. Då kan vi samla krafterna i alla människor oavsett vart de jobbar någonstans och få med oss dem. Vi jobbar på ett rätt strukturerat sätt också med performance management. Och om jag träffar mina vanliga planetkompisar, HR-människorna, då är det ofta det här ämnet som de vill höra mer om. Hur jobbar ni med performance management? För hela HR-skrået sliter väldigt mycket, vågar jag påstå, med att prata siffror. Att knyta ihop det som vi brinner för, människorna, med att bygga företag, affären. Och det ibland blir en väldigt konflikt inom HR-människor, för vi hamnar i det där facket att det kanske är antingen eller. Och i vissa situationer är det ju det förstås. På Volvo till exempel berättade hon att ja, om man ska säga upp 8000 människor och så samtidigt öka engagemanget, hur gör man det? Och det är klart att det gör ju att det är utmanande. Performance management tror jag i alla fall från mitt HR-perspektiv är super, super viktig del av HRs jobb och borde vara det.
Därför det handlar inte bara om att sätta det här målet. Det som vi försöker förenkla, de där 140 sidorna affärsplan, och försöker få folk att förstå det. För från det att de också ska förstå målet, så måste man ju fatta, så vad ska jag göra i så fall för att bidra till det? Och hur kan det bli kul att bidra till det på vägen? Och what's in it for me? Och så bygger vi vår toolbox av performance management-verktyg då. Där vi bryter ner det här i individuella mål och aktiviteter. För det här är det som jag ska göra för att vi i vårt team ska nå det där. För att företaget ska nå det som är våra viktigaste prioriteringar just nu. Och så kopplar vi på individuella mål som handlar om get stronger, get better och get greener kallar vi det för. Där det inte finns någon koppling till företaget. Du behöver inte alls koppla ihop dig med någonting där. Vi vill bara veta, vad vill du göra för att bli bättre i år? Så get better-mål handlar om, vad vill du lära dig? Och det kan vara vad som helst. Vi har en tjej som hon håller på att måla sina egna brickor nu. Hon är helt vild. Och så kan man tänka, men vad har det för koppling till hennes jobb som projektledare på marknad? Det har väl inte med varandra att göra? Nej, det kanske det inte har. Men hon älskar att måla brickor. Och om hon brinner för det och får känna att det här får jag liksom prata om lite grann när vi ändå pratar mål på jobbet. Det är klart att det brinnet, om vi använder det rätt när vi bygger team, att det är bra för oss som företag också. Så vi tror väldigt mycket på det. Vi sätter också get stronger mål som handlar om vad ska du göra för att bli starkare? Jag kommer tillbaka till det. För stark, det beror på vad man tycker att det är. För vissa är det att springa snabbt och göra många burpees. För andra är det, jag måste börja äta frukost. Jag tror att det skulle vara bra för mig. Och för en del så handlar det om balans i livet, och också kunna hitta ett mätbart sätt att förhålla sig till det. Och det vet vi idag, att det är inte bara Sverige som har utmaning med det, utan det är en världsutmaning idag. Enligt WHO, vår största utmaning hälsomässigt, det är hur ska vi hantera det här med stress och psykisk ohälsa. Och det jobbar vi också med på ett konkret sätt. Och vi stoppar in konkreta mål på det där. Till sist Get Greener har vi också. Det var också faktiskt ett samarbete mellan HR och i det fallet vår Sustainability Director. Som i och för sig sa att det har faktiskt inte med varandra att göra. Utan sustainability är super, super viktigt för oss. Och inte minst ur ett varumärkesperspektiv. Hela vår bransch behöver prioritera sustainability. För vi är ju liksom bov. Alla som gör mode och kläder. Så vi behöver jobba med det. Och det är också väldigt många aktörer som gör det. Inklusive vi. Men det allra, allra viktigaste när det gäller sustainability. Det handlar förstås om hur producerar vi produkterna. Vad händer i de länderna? Hur tar vi hand om det? Där vi gör grejerna. Och då tyckte från början sustainability directorn då att ja, men om vi sorterar papper hit eller dit, liksom, det är inte det som kommer rädda världen. Men vi hade en dialog och jag sa, fast jag tror att det gör skillnad, för att om vi blir mer medvetna, alla vi som jobbar med att designa skorna eller att göra nästa resultatrapport eller hantera hemsidan från huvudkontoret. Ju mer medvetna vi blir om sustainability och på riktigt får in det här i hjärtat på oss själva, att vi vill göra vårt för att göra den här planeten bättre, då kommer man göra ett bättre jobb när man ska göra sin lilla arbetsuppgift och ha med den där tanken att kan jag tänka mer liksom sustainability som en del av den här arbetsuppgiften, istället för att bara trycka ner det i någon slags arbetsbeskrivning och tro att det händer. För jag tror att människor behöver få ha med hjärtat och hjärnan ihop med varandra för att det ska hända. Och då lät vi alla sätta egna Get Greener-mål. Så vi sa, hit, det här håller vi på med som företag. Det här är vår sustainability-mål. Men om du ska bidra på ditt sätt, välj vad du vill. Bara välj ett mål som passar för dig. Det ska du ha in där. Och då valde väldigt många till exempel äta vegetariskt. Det var en hel hög med folk som gör. Vissa tyckte att det här blir roligt. Och andra tyckte, herregud, hur ska jag klara mig? Fast de valde det målet. Det var lite kvinnligt och malligt kan jag säga också. Vilka som tyckte vad. Men jätteroligt blev det. Och engagemanget för sustainability ökade ju fantastiskt mycket. Och så enkelt. Kostar ju ingenting. Och bara låta människor säga, men vad ska du göra för att bidra? Och låt dem välja själva. Och sen håll igång det engagemanget. Så hur mår du då? Käkar du vegetariskt förra veckan? Hur känner du dig? Känner du starkare, svagare, gladare, piggare? Vill du äta vegetariskt nästa gång också? Valfritt. Och sen bara ta hand om det som händer. Det blir jättemycket spännande dialoger. Och det leder sen till att man faktiskt utvecklas även i sin kompetens. Och kan ta ställning till den frågan i sina egna arbetsuppgifter på ett annat sätt.
Men vi använder oss av hjärtat för att koppla ihop det med målen helt enkelt. Det här måldokumentet kallar vi för våran pet. Så igen, det är den där symbolen för att det inte bara ska vara ett tråk dokument så att säga som någon liksom tvingar dig att göra. PET står för Performance Excellence Tool, men alla vet liksom vad PET är. Men det är min PET och det har vi inramade på skrivbordet. Vi har det digitalt också, men det är rätt viktigt som symbolvärde att när man går runt i våra kontor så ser man att det står där. Alla har sin och man kan smygtitta på varandra. Så bara, aha, så du ska käka grönt hela januari, hur känns det då? Så att vi får de här målen att leva på riktigt. Använda oss av det engagemanget som finns. Det där handlar ju jättemycket om våra tre första frågor i ramverket. Så vart ska vi? Vart är vi idag? Och vad ska vi göra för att ta oss framåt? När vi kommer till fjärde frågan som är hur. Och då pratar vi en del också om vad är det för skillnad på vad och hur. Och för oss så är vad aktiviteter sånt som man ska göra för att ta sig framåt. Medan hur är din attityd. Det är ett mindset, det vill säga värderingar. Och då tror jag i alla fall att det är ganska bra att jobba utifrån varumärket. Men när vi gjorde det här arbetet från början där vi tittade på liksom, vart är vi idag då? Och jag ställde de här olika frågorna till olika avdelningar. Så vad tycker du att vårt varumärke är? Om jag frågar marknadsmänniskorna. Så fick jag svar som de hämtade förr eller senare ur varumärkesmanualen. Gick jag pratade med designmänniskorna, alltså de som skapar produkterna. Och i våra företag så är ju verkligen produkterna central för att bygga varumärke. Då sa de helt andra saker. Och dessutom så sa de där på marknaden, de fattar ingenting. Bygga mållandskap liksom. Det är liksom, och när jag ska göra skor. De fattar inget. Och så är det de som får alla budgetar. Och vi får bara slita och slita. Så det var supertydligt. Och dessutom så var de olika designteamen. För det är helt olika människor som designar skor och som designar väskor och designar kläder och underkläder. Så det är helt olika personer som sitter dessutom på olika kontor och i olika länder. Och de var dessutom inte heller överens med varandra. Men de flesta var ganska överens om att de andra är rätt dumma och dåliga. Liksom. Att de fattar ingenting. Men här gör vi så här i alla fall. Och ställde jag frågan internt, vilket jag också gjorde, bara i enkelt så här, om du skulle beskriva vårt varumärke med tre ord, vad säger du då? Och så gjorde vi bara ett snabbt word cloud på det där. Och så kollade vi lite på vad kunderna tyckte, och det här är ungefär så spretigt som det kan bli, kan man väl säga att resultatet var. Det var inte så svårt eller dyrt överhuvudtaget att peka på att, hörni, här har vi något att göra. Och det höll ju alla med om. Man behövde egentligen inte det underlaget kanske. Men det är lättare att komma framåt, tror jag. Om man kan peka på det. Att här har vi en utmaning. Vi säger inte samma sak. Så då sätter vi igång det här värderingsprojektet då. Det mjuka. Som man brukar säga då. De mjuka frågorna som HR. Då får HR kanske vara med om vi ska prata om de mjuka frågorna. Är de här stenarna mjuka eller hårda? Båda delarna. Någon brukar alltid säga att de är lena. Det är det jag tänker. Så här, åh, det är de ju. Vad är vad liksom? Och det när vi satte igång den här resan som vi kallar för Living Our Brand. Inte så unik tror jag. Det är nog ganska många som har jobbat med sådana typer av projekt och resor. Men då ägnade vi en del tid i början åt det där med mjuka och hårda frågor. Och så gick vi tillbaka till ramverket. Så om vi vet att hit ska vi. Och så vet vi att här är vi idag. Det är helt olika ställen. Så vi har tagit fram vad vi behöver göra för att ta oss framåt. Och så förklarar vi så vad är huret då. Och sen har vi en diskussion kring om vi tittar på det färdiga resultatet. Och hur mycket vi kan maxa resan dit. Hur mycket av det tror ni kommer från att göra rätt vad jämfört med att göra rätt hur? Enkelt exempel är ju att titta på sälj. Ibland är det så enkelt och skönt att jobba med säljgängen. För det blir så mätbart och lätt. De flesta säljare i vår bransch. Vi jobbar ju framförallt med återförsäljare. Så att vi träffar återförsäljare som NK, Lens, MQ, Stadium, Intersport. Det är våra kunder. Och sen är det deras personal som träffar slutkonsument. Om vi träffar våra kunder då, de här återförsäljarna, så kommer vi göra ungefär samma sak som Nike gör eller Peak Performance gör. De flesta ringer sina kunder och håller kontakt med dem. De flesta håller ett möte, man presenterar sin kollektion. De här vaden vi gör,
alla som jobbar i branschen och liksom är ute efter samma inköpsbudget så att säga. De kommer vara nästan likadana. Det är inte på vaden det kommer göra så stor skillnad. Vi kan ju förstås inte hoppa över dem. Vi måste göra rätt vad. Vi måste ta det där mötet med kunden. Vi måste göra dem. Men skillnaden kommer så mycket från huret. För människor köper från människor. Så om vi kan förmedla med våra hur någonting annat i mötet där med kunden, då kommer det göra skillnad. Och det går ganska lätt att få människor att förstå. Eller om man jobbar i butik. Det finns så mycket butiker och så mycket kläder idag. T-shirtar är det ingen brist på. Det är bara att gå ut så hittar du den liksom. Men ändå så kommer människor att välja en t-shirt framför den andra. Och mötet med människorna eller mötet med varumärket. Vad är vad liksom. Men det kommer göra skillnad. Och det ägnade vi lite grann tid till i början. Det som ibland händer när man drar igång såna här processer, tycker jag, eller egentligen kanske nästan alltid händer. Det är alltid någon som bara, men kan vi, nu kör vi klart. Nu gör vi bara klart det. Hur snabbt kan vi ha det klart, det där svaret på våra nya värderingar? Och sen ska någon göra klart det, paketera och så skickar vi ut det. Hitta på någon slags kaskaderingsplan eller kanske i bästa fall en implementeringsplan. Och så är det färdigt. Och i min erfarenhet i alla fall, ju större företag, desto mera sådana processer. Det vill säga ett av de jätteföretag som jag har jobbat med, där var de experter på såna här processer. När det gällde då att ruta in en massa saker som var, det här har vi bestämt nu i våra nya värderingar. Ut med dem till alla länder, till varje människa, nu sitter den där på varje bord och så, nu är vi klara. Men alltså jag var ju så här, men om vi ska få ihop det här på riktigt, det måste ju in här i människor ju. Och jag är faktiskt egentligen inte lika intresserad av slutresultatet, det vill säga vilka värdeord vi till slut väljer. Det är inte det som är det största värdet från mitt perspektiv, utan ett ännu större värde, det är ju vägen dit ju. Så här ser min processplan ut och den presenterar vi också så. Det finns inget linjärt här. Här börjar vi, så utvecklar vi det, så implementerar vi, så är det färdigt. Utan istället så är det så här. För det är i de här diskussionerna, framförallt när vi inte är överens med varandra, det är där det händer grejer. Det är värdet för företaget. Och då måste vi ju knacka ihop oss i lite nya forum oftast. För annars så tenderar vi ju att ha mötes- och arbetsforum där vi har bara de som redan tänker likadant som oss. Och bara det kan ju vara en utmaning att försöka stövla på förstås. Jag har i alla fall lekt ganska mycket med olika typer av workshops. Och det här tror jag är ett sätt som jag tror att många som jobbar med HR är rätt bra på. Att på olika sätt prata med människor och lyssna på människor. Så det är HR-människans perspektiv på kommunikation. Det gillar vi. Vi tycker om människor. Vi kan läsa kroppsspråk och fatta att det som man säger, det är en väldigt liten del av det som finns här inne. När jag jobbar i de här olika workshopen, då är min roll typiskt att få igång sånt. Få igång diskussioner, ställer de frågor som gör att folk inser att de inte tycker likadant. Och sen med olika typer av lekverktyg, eller mer eller mindre roliga tänkte jag säga. Men ofta ganska kul faktiskt. Och enkla saker liksom. Som här fösa omkring ord på olika bord. Då. Ställa frågor, så utifrån varumärket så ställde vi frågan, ja men vi började med att säga beskriv varumärket Björn Borg med tre ord. Och då fick jag ju massor med ord. Och sen plockade jag också in vad kunderna hade använt för ord när vi ställde de frågorna. Och så la vi alla de där orden på bordet utan att värdera. Och så låter människor bara få sortera. Så jag sa, om ni börjar med att bara sortera de här orden, strunta ett tag i varumärket, men bara sortera orden utifrån det som är vi. Vad det nu är, enligt din gräns. Och så lägger du de orden som du tycker handlar om hur är det att vara här hos oss i vår miljö när vi är vi. Jämfört med hur vill vi att andra ska beskriva oss om de tittar utifrån. Och så den tredje gruppen handlar om, men du då? Vad vill du fylla dig med för typer av ord? Så det är en typ av lekövning från början. Ingen får prata med varandra utan de får bara flytta runt ord på bordet. Och sen står man och tittar vad som händer då. Och vad händer när de börjar flytta ord? För någon säger det här är ett sånt ord. Och sen någon annan säger nej, det ska vara där. Och vad händer då när de inte får prata med varandra? Och vi har också en fjärde grupp där man ska ta bort ord. Och det är där det börjar bli spännande då. Vilka ord är som åker bort direkt? För det är ganska många ord på bordet direkt. Så det är typ exempel på en rolig lekövning egentligen.
Och som man sedan avslutar med att diskutera. Så vad är det vi menar här? De här ordmolnen. Och sen i en uppföljande workshop så börjar man förstås prioritera dem där. Flytta upp orden som är viktigare. Flytta ner eller bort. Kanske behöver någon byta. Och till slut så kommer vi fram till så småningom efter... I vårt fall så körde vi 5 olika workshops med varje team. Vilket gjorde att man det här tar lite tid. Det är inte en quick fix. Det handlar inte om det där färdiga svaret som blir den där broschyren som man ska skicka ut. Eller lägga det på intranätet så är det färdigt. Utan vi får ta tid för det är då vi tror att det har ett värde. Mot slutet av de där workshopparna, då vet jag att jag behöver vara med någon kommunikatör som inte är på HR-avdelningen utan som kommer från den där avdelningen där man äger varumärket. Oftast marknad har det varit för mig. De har oftast inte alls tid att vara med på mina HR-projekt som bara är de mjuka frågorna. I alla fall inte i den speeden som jag helst vill ha hjälp. Så att det brukar också vara ett litet trick att komma dit. En sak som jag brukar göra är att rita mina egna bilder på PowerPoint och så visar jag den i ett när jag träffar dem. Det funkar alltid, det har jag gjort i alla företag. Så visar jag, titta nu har jag gjort en fin bild. Då brukar de bara, du får inte visa den där med vårt varumärke på. Och så är det alltid någon som tar den och gör om den till mig. Och så är det fint. Och så har vi fått till ett samarbete. Och när jag gör de här workshopparna så vet jag att när vi börjar närma oss det rätta svaret. I början vill jag gärna ha med chefer i rummet fast de får inte ta en aktiv ställning. Men när vi börjar komma mot slutet och det börjar komma till att vi börjar hitta de här värdeorden. Då vill jag ha med någon som fattar kommunikation i ett annat perspektiv än mitt. Alltså som kan börja foga ihop det här med det som är varumärkesmanualen. Och den personen har, när jag har gjort det på 2 olika varumärken, varit en copy. En text, helst ska det vara en riktig sån här, jag brukar beskriva det för den som är marknadsledare för de vill gärna hitta någon i en ruta. Och jag brukar prata utifrån en människa för jag vill ha någon människa som fattar vad det är jag är ute efter och som har förmågan att summera det så där som en simsalabim-människa med ord. En sån människa vill jag ha och då brukar jag hitta den till slut. Det är inte alltid den som är copy däremot. Och faktiskt på Björn Borg så var det inte det. Utan det råkade vara, han var till och med på en annan avdelning. Men han älskade copy och texter. Så honom fick jag låna. Jobbade med musik gjorde han. Och honom har jag med mig in då. Och då förklarar jag för grupperna att ni får inte, han är bara med. Han kommer inte bidra, han kommer inte tycka eller tänka. Utan hans jobb är att förstå vad det är ni förklarar. Och så ska vi tillsammans försöka summera det. Och då behöver vi honom för att hjälpa oss med det. Och sen stämmer vi av det där mer när vi börjar bli klara. Och till slut så lyckades vi med det då. Och det här är inte en quick fix heller. När jag gjorde samma resa på Peak till exempel så hade vi ett ord. Vi hade det även på Björn Borg då. Ett ord som vi inte riktigt... det är stavfel. Vad roligt med tanke på vad jag kommer till snart. Det upptäcker jag nu. Nej, men vi hade ett ord som inte riktigt var... Det var liksom inte det här enkla ordet. Det här är våra 3 ord på Björn Borg då. Passion och winning attitude, de är ganska vanliga. De hittar man i de flesta andra sportmodevarumärken. Men det där ordet som var liksom vårt, som heter multiplying, inte multiplaying. Multiplying, det ordet fick vi jobba jättemycket för att hitta. Och jag kunde se i de här diskussionerna att där finns det... Det var nästan... Där fanns en unikitet i vårt varumärke. Och folk brann jättemycket för den frågan. Men vi bara ser inte riktigt vad det är. Och så pratade jag med då Carl som var copy. Och sa, ser du vad det är de försöker förklara? Och han försökte ju svara i ord. Och jag försökte förklara, men vad är det de menar? Och multiplying för oss. Den här bilden förklarar det väldigt bra. Om man ska göra det enkelt så handlar det om att 1 + 1 blir större än 3. Så det som vi beskriver med multiplying är att när vi gör något tillsammans med någon annan, för det vill vi gärna göra som en av de här orden, så tror vi, dels så tror vi på det, att vi gillar det här med samarbete. Men det är först när vi faktiskt gör skillnad för den andra personen som vi på riktigt känner att vi är vårt bästa jag. Så, och det beskrev vi med 1 + 1 är större än 3. Det finns någonting där som är väldigt, väldigt intressant. Och det är nästan lite provokativt dessutom. Så det finns nästan en lite så här kaxighet i ordet då. Och den här bilden hittade vi mot slutet av den här processen. Och kände bara att den där är exakt det. Och det gav oss alla bekräftelse på. För hade man, den använde vi just då som i en kampanj. Hade vi valt den där och sätta de där killarna mot kameran. Med snyggt smile, liksom, snygga, vältränade killar. Då hade den sagt något helt annat. Men på grund av hur de nu står
så är det exakt multiplying. Och den kom ju från varumärkesmanualen, vilket gjorde att marknadsmänniskorna bara, ja, det där är vi. Men internt så beskrev vi det på ett annat sätt. Och den här bilden tror jag att många i Stockholm, eller vet jag, tyckte om. Vi tapetserade ju tunnelbanorna med den. Och vi kände många här att den var liksom, gud vad härligt. Och vi fick väldigt mycket positiv feedback också från många länder på den frågan. Det här var verkligen Björn Borg. Men i vissa länder och på vissa ställen så väcker den fortfarande så mycket känslor så att vi var till och med tvungna att ta bort den. I USA var vi tvungna att ta ner den från hemsidan för att det var så frukt. Vi fick anställa en heltidsperson bara att hantera allt hat och alla arga människor som hörde av sig till oss för att vi hade en sån här bild på vår kampanj. Och det är just därför det är rätt. Då vet vi så här, det är multiplying. När vi känner så här, nu gör det skillnad. Och det är nästan så här, man ser inte ens att de har Björn Borg-kläder på sig. Men den där, det vill vi göra med vårt varumärke. Det där brinner vi för. Och till slut hittade vi det då. Och då var det mer människor med från marknad. Och jag var med och vi försökte liksom, vad är det för ord det här? Och till slut sa vi, men det är multiplying. Det är någonting som blir liksom större och större och större. Och det är verkligen, det är inte bara ett plus ett blir tre. Utan det är liksom, det är superstark kraft. Och när han summerade det här och vi stämmer av texterna så får man ganska snabbt så ser man ju då att människor bara, exakt det där är det. Det där är vi. Men ibland när man skickar tillbaks det, och det var därför det här misstaget nu blev lite kul. För när jag då har fått tillbaks den här, och nu har min kollega marknadsmänniskorna gjort det fint. Så att det inte bara jag som har klottrat ihop en ful bild. Då rättar de till det så fint så att det blir någonting annat. De bara, multiplying, det är väl inget ord, det blir multiplying låter bättre. För här är det nog faktiskt det som har hänt. Jag hade inte ens märkt det på bilden. Men ibland så är det så att när de liksom summerar de här texterna då, så går jag tillbaka till de här grupperingarna på olika sätt och säger, titta vad tror ni, är det här rätt? Så kan ju många känna sig, men jag vet det där, nu blev det väldigt corporate och perfekt alltihopa. Och så tappar man det. Så jag tror väldigt mycket att det är inte liksom slutresultatet. Det räcker inte det där som är paketeringen, utan vi måste göra det på riktigt. Och då kanske det till och med så att det inte blir perfekt alltid. Så när vi gjorde den här resan på Sats till exempel, så såg vi att summeringen, den blev så perfekt så folk bara, nej, det där är inte vi. Jag fattar inte vad det där betyder. Och så gjorde vi om allting och så summerade vi det som beteenden med deras språk. Som gjorde att liksom marknadsmänniskorna nästan mådde illa när de såg det. Men då kände man så här, det där är vi. Det där var vårt språk. Ett värdeord där också var ett ord som inte ens var ett ord egentligen. Glädjespridande. Det var ett jättekonstigt ord. Men det betyder jättemycket för oss internt då. Så några exempel på hur kan HR och kommunikatörer samarbeta och att vi behöver det, tror jag. Därför jag kan inte det här. Jag kan inte göra fina bilder. Jag kan inte ens sammanfatta med fin text. Jag kan för sjutton inte ens stava rätt alla gånger. Men jag fattar vad människorna menar. Det är jag bra på. Och jag kan också se när det inte blir rätt. När det blir för corporate. Så att det inte gör någon skillnad. Det kan jag hjälpa till med. Så om vi jobbar tillsammans så blir ju värdet så mycket högre. Tre tips för att bygga varumärket inifrån. 1. Välj rätt chef. Annars kommer det aldrig gå. 2. Använd varumärket för att driva dialog. Och 3. Våga utmana. Gå in i forum dit du inte är inbjuden om det är där det händer.